Här står jag med Henrik Jansson och ansvarig för 09 och involverad i hockeyskolan. Och hur känns det att få vara ledare i den här hockeyskolan? Det är fantastiskt att vara ledare i hockeyskolan. Först med alla dessa barn som är här och all glädje som blir runt omkring. Så att det är en riktig energikick. Marconi är ju med och sponsrar alla barn med träningsavgiften. Så att det är gratis för barn att få vara på och spela hockey. Vilket har gjort att det är ett jättelyft. Och Marconi, det man känner till sen förut, är mer en anläggningsfirma som jag känner till, via asfalt, snö och sådana grejer. Men att de vill gå in och hjälpa barnen på det här sättet, det är helt otroligt. Hej! Hej! Vad heter du? Sander. Hur gammal är du? 7 år. Ska det bli roligt att vara med i hockeyskolan? Ja. Vad har du för mål med ishockeyn? Att bli ett NHL-proffs. Härligt. Hur många barn är det som deltar under den här helgen ungefär? Då? Den här helgen har vi haft drygt 160 som är här. Totalt förra året så skrev vi in över 200 barn, vilket jag tror kommer bli slutsiffran här med, om inte mer. Vi har slått rekord för år i rad här, så att jag ser att det blir över 200 alla gånger.